I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Varmt välkommen att fira gudstjänst idag i Sibbo kyrka. Vi firar femte söndagen efter påsk och dagens tema är hjärtats samtal med Gud. Den här dagen kallas också bönsöndagen, rogate, vilket betyder att be eller anropa. Vi firar också mors dag idag, så vi vill gratulera alla mammor och mor och farmödrar. Grattis på morsdagen. I dagens gudstjänst är Camilla Viksten Rönnbacka kantor och jag Helena Rönnberg är predikant och liturg. Tommy Granqvist är kyrkvärd och Kjell Lönnqvist leder idag kyrkkaffe-samtalet direkt efter gudstjänsten. Christer Pusare, vaktmästare, och Jonny Aspelin står för strömningen. Vi ska så inleda vår gudstjänst med en mycket vårlig psalm, nämligen 507. Ge mig guden lärkas tunga en bönesalm. I dagens saltarsalm, den 40:e salmen, tackar salmisten Herren för att han hört hans böner efter en lång väntan. Gud har räddat sin tjänare ur fördärvets grop och ställt honom på fast och säker mark. Och därför lovsjunger och tackar salmisten sin Gud och Herre. Också vi får i våra svårigheter be och ropa till Gud. När vi faller och misslyckas behöver vi få komma tillbaka på fast mark.
Låt oss därför tillsammans i tro på Guds förlåtelse och hjälp bekänna vår synd och skuld. Vi bekänner inför dig, helige Gud, att vi ofta och på många sätt har syndat i tankar, ord och gärningar. Tänk på oss i barmhärtighet och förlåt oss för Jesu Kristi skull vad vi har brutit. Jesus säger, var inte orolig mitt barn, dina synder är förlåtna. Som hans tjänare förkunnar jag för dig dina synders förlåtelse i Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Låt oss så tacka. Käre himmelske far, tack för att du förlåter oss våra synder för Jesus skull. Hjälp oss att leva i din nåd. Amen. Låt oss be. Vår far i himlen, vi tackar dig för bönens gåva. Tack för att vi får be till dig när vi tror att alla utvägar redan är prövade. Lär oss att lita på dig och att överlämna både små och stora bekymmer i din vård. Tack för att du hör oss och hjälper oss också då vi inte själva förstår hur. Hjälp oss att kunna vila ut hos dig som ett barn i sin mors eller fars famn. Amen. Dagens epistelläsning är ur Jakobs brev, 5 kapitlet, 13-16 verse. Får någon av er lida, skall han be. Är någon glad, skall han sjunga glädjesalmer. Är någon av er sjuk, skall han kalla till sig det äldste i församlingen, och det ska smörja honom med olja i Herrens namn och be böner över honom. Deras bön i tro ska rädda den sjuke, och Herren ska göra honom frisk. Och har han syndat, skall han få förlåtelse. Bekänn därför era synder för varandra, och be för varandra att ni ska bli botade. Den rättfärdiges bön har kraft och gör därför stor verkan. Så lyder Herrens ord.
Gud, vi tackar dig. Vi sjunger dagens psalm 325, långt bortom rymder vida. Låt oss lyssna till det heliga evangeliet ur Lukas 11 kapitel, verserna 5-13. Halleluja, halleluja, halleluja. Jesus sa det till lärjungarna. Tänk er att någon av er går till en vän mitt i natten och säger: käre vän, låna mig 3 bröd. En god vän som är på resa har kommit hem till mig och jag har ingenting att bjuda på. Då kanske han där inne säger: lämna mig i fred. Dörren är redan låst och jag har barnen hos mig i sängen. Jag kan inte stiga upp och ge dig någonting. Men jag säger er, även om han inte stiger upp och ger honom något för vänskaps skull, så gör han det därför att den andra är så påträngande och han ger honom allt vad han behöver. Därför säger jag er, be så ska ni få, sök så ska ni finna, bulta så ska dörren öppnas. Ty den som ber han får och den som söker han finner. Och för den som bultar ska dörren öppnas. Finns det någon far ibland er som ger sin son en orm när han ber om en fisk? Eller ger honom en skorpion när han ber om ett ägg? Om nu redan ni som är onda
förstår att ge era barn goda gåvor, skall då inte fadern i himlen ge helig ande åt dem som ber honom. Så lyder det heliga evangeliet. Bönsöndagen som vi hörde att firas idag, den har ganska långa anor i vårt land. Den söndagen möttes man förr i tiden i kyrkorna för att be om välsignelse av årets gröda, just när vårbruket skulle börja. Man gick ut på åkrarna, man bar ett svart kors och nattvardens bröd och vin och bad om att det som såddes skulle ge en god skörd. Man överlät sina händers verk i skaparens hand för att få sitt dagliga bröd. I alla tider har människor bett, och vi präster blir ibland glada då vi läser sådana religionssociologiska undersökningar där det kommer fram att en stor del av vårt lands invånare faktiskt ber, även om de inte går regelbundet i kyrkan. Vi människor verkar ha ett behov av bön. Det är naturligt för oss att be även om vi ogärna berättar om det för andra. Det känns lite så där privat. Även den mest inbitne ateist ber vi vissa tillfällen. Kanske när man får ett cancerbesked eller är med om en trafikolycka, så är det ganska naturligt att man ber. I maktlösheten att inte kunna göra så mycket, så blir bönen på det här sättet en sista utväg. I liknelsen jag läste så hörde vi om en man som bad att få låna några bröd av sin granne mitt i natten. Om någon kom och banka på min dörr mitt i natten så skulle jag nog säkert ringa polisen. Öppna dörren så vore nog det sista jag skulle göra. Men liknelsen är just en liknelse, så den ska inte tolkas bokstavligt, utan man får se till budskapet. Den surmulna grannen ska framförallt inte tolkas som Gud, och att han motvilligt ger oss det vi vill ha för att vi gnäller oss till det dag som natt. Liknelsens budskap handlar istället om uthållighet. Att vi ska vara uthålliga i vår bön och förvänta oss att uthålligheten bär frukt. Det vill liknelsen ur vardagslivet visa oss. Ja, men varför ska vi då be? Och vad ska vi be om? Och hur ska vi be? Får vi svar på våra böner? Vi börjar med frågan varför. Tänk på någon vän som du har känt långt tillbaka i tiden, kanske en gammal klass, studie eller arbetskamrat. I tiderna umgicks ni ofta, ni sågs dagligen kanske många timmar också. Men så småningom flyttade din kamrat eller du själv och ni kom långt bort ifrån varann. I början kanske ni höll kontakten brevledes eller per telefon och kanske ni träffades enstaka gånger under året. Men efter några år så blev det att man skickade det där obligatoriska julkortet till varann. Och kanske efter ett par decennier så bröt sen kontakten helt. Inte på grund av något annat än avståndet och för att livet fylldes med så mycket annat på båda hållen. Relationen fanns inte på det sättet mer aktivt. Och det är därför vi ska be, för att behålla relationen nära och varm till Gud. Vi är helt beroende av hans dagliga stöd och hjälp. Genom bönen kan vi uppleva att han är med oss. Han vill leda oss och framförallt att vi får uppleva att vi har någon som älskar oss, precis som en god
far eller mor älskar sitt barn. Jesus talar ofta om Gud som sin himmelske far. Han visar på den här ytterst nära relationen, hur ett barn är beroende av sina föräldrar. Till Gud får vi komma med våra bekymmer och glädjeämnen. Också sådana som inte vare sig föräldrar eller andra människor kan hjälpa oss med. Vi får förvänta oss goda gåvor av vår himmelske far, som det stod i texten. Goda föräldrar ger inte dåliga eller skadliga gåvor till sina barn då de ber, utan just om sånt de behöver. Så varför vi ska be handlar om att vi får leva i en nära och kärleksfull relation med Gud. Vad ska vi då be om? Ett barn ber ofta sina föräldrar om allt möjligt och omöjligt. Kanske om att få vara uppe hela natten och äta obegränsade mängder med godis. Om att få spela dataspel dygnet runt och slippa gå till skolan. Under årens lopp har det utkommit många böcker där man har dokumenterat barns böner. I boken Barn skriver till Gud så ber en liten flicka: käre Gud, hör du oss när vi ber till dig? I så fall tycker jag synd om dig. Säkert tänkte den här flickan på alla miljardtals böner som oavbrutet sänds från hela världen till Gud med de mest konstiga önskemål. Och hur ska Gud kunna sortera allt? Bonden blir om regn och semesterfiraren om solsken. Och finländarna ber om hockeyguld i VM. Och lika så gör hockeyanhängarna i alla de andra länder som deltar i spelen. Vem ska Gud låta vinna och vem ska han låta försvinna? Är det den som ber mest och längst, eller hur blir det? Nåja, som vuxna vet vi att bönen inte i första hand handlar om att begära en lottovinst eller att få en Rolls Royce. Och ändå med handen på hjärta, visst gör vi det ju ibland. Det lilla barnets önskemål om allt möjligt roligt förblir nog kvar i oss alla. Fast vi vet att allting inte riktigt är bra för oss. Men vad ska vi då egentligen be om? Lyssnar vi igen på Jesus så ger han lärjungarna svaret på frågan om hur de ska be genom att ge dem en färdig bön, nämligen den välkända Fader vår eller Vår Fader. I den bönen ingår faktiskt allt vi behöver be om. Vi ber om en god relation till vår himmelske far och till våra medmänniskor. Vi ber om allt vi behöver för att klara livsuppehälle, och vi ber om att Guds rike ska få förverkligas och att ondskan inte ska ta över. Också här kommer det tydligt fram att bönen är en nära relation. Det är ett samtal med vår himmelske pappa och att vi låter oss påverkas av honom. Så till den tredje frågan, hur ska vi be? Vi har redan varit inne på det. Vi ska be uthålligt och öppet med barnets tillit och kärlek, såsom till en god förälder. Jesus säger att bönen inte ska vara ett rabblande av tomma ord. Inte heller ska bönen vara en sån här offentlig demonstration av vår fromhet. Han uppmanar oss att faktiskt, som majoriteten av vi blyga finländare verkar göra, gå in i vår lilla kammare, stänga dörren efter oss och be till vår himmelske far i det fördolda. Inte för att vi skäms att vi ber, utan för att komma in i den nära och förtroliga relationen utan störande moment. I ensamheten vågar vi uttala de angelägenheter vi har på hjärta utan att någon annan än Gud får lägga sig i det.
I ensamheten har vi lättare att lyssna in Guds vilja för vår dag. Det behövs en stilla stund där inga störningar, åsikter, kommentarer eller oljud ska hindra kommunikationen och lyssnande. Det är en liten stund med Jesus som Lina Sandell uttrycker det i en av sina fina psalmer. Hon konstaterar att den lilla bönestunden kan ge livet en ny gestalt och att allting förändrar sig. Kanske ser vi sakerna i ett annat ljus och får nytt mod när vi sätter ord på det som ligger på vårt hjärta. I den stilla böne- och överlåtelsestunden, i det oförställda hjärtats samtal med Gud, sker förändringen med oss. Kanske inte på en gång, men gradvis. Att nå en medveten kontakt med Gud kräver, som vi tidigare konstaterat, både uthållighet och tro. Nåja, så till den sista frågan. Får vi då svar på våra böner? I sammanhang där jag har undervisat barn så brukar jag illustrera det med trafikljusets färger. Det röda ljuset betyder ju då nej. Det gula vänta. Och det gröna ja. Det är naturligtvis en förenklad bild som passar bra till barnets lilla värld och tänkande. Det konkreta tänkande. Men vid närmare eftertanke så tänker jag nog att de här trafikljusillustrationen också gäller oss vuxna. Ja och nej, det är väl rätt tydliga bönesvar. Men varför får vi ett nej då vi ber för någon annans hälsa eller liknande? Det kan vi inte begripa och det känns smärtsamt. Men det är lika väl ett svar. Men hur är det med vänta? Det är kanske mer problematiskt. Kan man säga att vänta också är ett bönesvar? En katolsk präst i USA, fader Martin, säger att Gud alltid besvarar bön. Han ger några exempel. Om du ber, gode Gud, gör mig till en läkare, så svarar Gud med att säga, gå då en läkarutbildning. Om du ber till Gud att han ska hela ditt äktenskap, så svarar Gud, gå i äktenskapsrådgivning. Det ligger någonting i det vad fader Martin säger. Vänta är ett svar, men ofta är vi i det, själva, i det fallet själva vårt bönesvar. Och får även vara andras bönesvar. Gud är inte någon himmelsk julgubbe som sänder oss allt vi begär om. I sina bönesvar vill han att vi ska utvecklas som människor. Att vi ska bli mer ansvarsfulla och omtänksamma. Och kanske också utmanar oss att gå in på lite okänd mark. Ta steg över tröskeln där vi inte tidigare har varit. Någon har sagt att be gärna Gud om potatis eller puteter. Men var beredd att ta en hacka och börja sätta den. Det gjorde våra förfäder under bönsöndagen och småningom spirade grödan. Bönesvaren kommer av vårt samarbete med skaparen i det fall där han ser att vi själva behöver det. Ibland ger han oss mera direkta svar då vi står helt maktlösa och oförmögna att göra någonting. Och då får vi verkligen också uppleva vad nåd och tillit är. Låt oss så förenas i bön. Herre, i dina händer vill vi överlämna våra liv med allt det vi är. Du har skapat oss och känner oss alltid igenom. Du vet vilka tankar och böner vi bär på. Lär oss att be på ett rätt sätt
och att i alla våra angelägenheter sätta vårt hopp och vår tillit till dig. Ske din vilja i våra liv. Amen. Vi ska så tillsammans bekänna vår gemensamma kristna tro. Jag tror på Gud Fadern, den allsmäktige, himlens och jordens skapare, och på Jesus Kristus, Guds enda son, vår Herre, som blev avlad av den heliga anden, föddes av jungfrun Maria, led under Pontius Pilatus, korsfästes, dog och begravdes, steg ner till dödsriket, uppstod på tredje dagen från de döda, steg upp till himlarna, sitter på Guds, den allsmäktige faderns högra sida och ska komma därifrån för att döma levande och döda. Och på den heliga anden, en helig allmännelig kyrka, det heligas gemenskap, syndernas förlåtelse, kroppens uppståndelse och det eviga livet. Då ska vi sjunga tillsammans psalmen 324, en liten stund med Jesus. Vi ska förenas i kyrkans förbön
låt oss be. Gud, till dig som håller himmel och jord i din hand och som känner var och en av oss vid namn, kommer vi med det som angår oss mest. Herre, hör vår bön. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för de medlemmar i vår församling som genom döden tagits ifrån oss och som vi nämner vid namn. Kurt Trygve Lindholm, 84 år. Elna Ellen Lucia Savén, 95 år. Hanna Alice Kippilä, 102 år. Gud, vi ber för alla dem som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Herre, hör vår bön. Vi ber för alla som har svårt att be. Hjälp dem att finna förtroende för dig och din vilja att lyssna till deras innersta tankar. Var med dem som en gång levt tillsammans med dig, men som nu kommit bort från din gemenskap. Visa vägen tillbaka för den som längtar. Hjälp alla som har svårt att finna ord för sin bön. Hjälp dem som har svårt att finna tid för sin bön. Håll din hand över dem som inte finner glädje i gemenskapen med dig. Herre, hör vår bön. Vi ber för böne- och andaktslivet i vår församling. Hjälp oss att snart komma samman och tillbe dig i ande och sanning. Gör oss var och en uthålliga i bönen. Låt oss uppleva förnyelse och fördjupning i våra gudstjänster efter en annorlunda tid. Låt oss i församlingen gemenskap nå en allt djupare samhörighet med dig och varandra. Hjälp särskilt vår församlingskonfirmander, tonåringar och barn i deras böneliv. Herre, hör vår bön. Herre, lär oss för var dag allt mer om hur vår bön bör vara. Gör oss villiga att lyssna och inte bara själva tala. Hjälp oss att förstå när du svarar, så att vi kan komma med vår tacksamhet. Lär oss vänta i förtroende för dig när svaren på bönen inte är tydliga. Gör oss uppmärksamma på varandra, så att vi ser vem som behöver vår förbön. Herre, hör vår bön. Vi överlämnar nu i tysthet alla de böneämnen vi bär med oss i våra hjärtan. Vår värld, vårt land, vår kyrka och församling, missionsarbetet, oss själva och våra släktingar och vänner, och särskilt alla den som vi tänker på idag på morsdagen. Herre, hör vår bön.
Herre, vi tackar dig för att du hör oss innan vi ropar, att du i din kärlek och närhet lyssnar till dina barns böner. Tack för att du är med oss alla dagar, i både glädje och nöd. Led oss så att vi når målet med vårt liv och till sist får vila ut i din kärlek. Genom Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Vi ska så förenas i Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden, så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och giv er frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Idag finns det möjlighet att ge en kollekt till stiftelsen Diakonissanstalten för rehabilitering av tortyroffer och krigstraumatiserade människor. Se mera information på församlingens hemsida. Ikväll klockan 19 nu på morsdagen så blir det en morsdagskonsert till förmån för gemensamt ansvar. Härifrån Sibbo kyrka med tre tenorer och Sinikka Stöckel. Och nästa söndags gudstjänst med Sibbo svenska församling sänds i radio söndagen den 16 maj klockan 13.03. Och det är på kanalen Radio Vega. Observera alltså att det inte blir någon strömmar gudstjänst, utan den kommer då i radion. Däremot kan du samma söndag klockan 11.30 följa med en strömmad sändning från gamla kyrkan in vid hjältegravarna i anledning av det stupades dag. Där blir det då kransnedläggning och tvåspråkig andakt. Så det är då 11.30 strömning och 13.03 blir det då i radion Vega gudstjänst. Vi ska nu avslutningsvis lyssna till en sång som Camilla sjunger. Den heter Bönens ros, eller Det spirar i Guds örtagård, i tonsättning av Oskar Lindberg. Efter den får du gärna stanna kvar på kyrkkaffesamtal med Kjell Lönnqvist och vår kyrkvärd Tommy Granqvist. Gå så i frid och tjäna Herren med glädje.
Tack Camilla för sången. Och välkommen Tommy Granqvist på kyrkkaffe. Tack så mycket. Du ska just lite få berätta om dig själv, men vi börjar så här, som jag brukar ha på mina kyrkkaffen, att du får, jag säger några ord och du får säga bara det första du tänker på. Fem ord är det. Och det första ordet är cykel. Hårt. Församling. Gemenskap. Dator. Spel. Mamma. Kärlek. Musik. Tröstan. Tack. Nu tänkte jag att du lite skulle få berätta något smått om dig själv. Vem är du egentligen? Nå, jag är en studerande i gymnasiet i Sibbo. Och jag sysslar med musik väldigt mycket på fritiden. Studerar musik. Och jag det där. Jobbar lite i församlingen ibland emellanåt. Och ja. Ja, så berättar du här före gudstjänsten börjar, så berättar du att du också stämmer pianon. Ja, jag faktiskt stämmer pianon också, håller på med det. Lätt företag och sen det där. Ja, så jag stämmer pianon också här i Sibbo och lite runt om i Nyland. Vad är det svåraste med att stämma ett piano? Jag skulle säga att nu för tiden är det inte så mycket svårt mera, men det tar ändå sin goda stund. Så jag skulle säga det där att orka sitta där och skruva med nyckeln på piano, så det är nog liksom det svåraste egentligen. Ja, och helst ska det ju liksom vara stämt sen när man stämmer ett piano. Det ska ju inte vara ditåt, utan det ska ju vara just precis. Ja, det måste nog vara liksom helt på pricken, att annars kan det ju låta lite hur som helst. Så man ska nog vara riktigt noga också när man stämmer. Just det. Så om ni behöver ha piano stämt så kan man kontakta Tommy, nu blev det lite reklam. Idag är det mors dag. Och det där, har du någon sån där, eller har ni i er familj någon sån där speciell jotto som ni brukar göra på mors dagen? Vi brukar faktiskt inte ha så där liksom någonting som vi har i tradition att göra på morsdagen. Men vi brukar nog ha en gemensam middag och det där. Och så såklart kan det vara då att det kommer lite blommor från butiken och kanske något choklad köper vi också. Så ja, det är nu det som vi brukar ha. Ja, ja, och morsdagen är ju liksom så här i det där coronatiden, så det är ju ganska bra, för det sägs ju att vi ska bara fira saker inom familjen, och morsdagen är ju ganska bra en sån jotto som man kan liksom fira inom familjen. Så vi får också för vår del önska en trevlig morsdag åt alla mammor där ute i stugorna. Förutom att det är morsdag idag så har vi också hört att det är i kyrkoåret så är det bönsöndagen. Och det pratades mycket om bön i Helenas predikan. Och precis som Helena sa där i sin predikan, så är det också min uppfattning det att de flesta av oss ber, men man är inte riktigt liksom beredd att säga det så där eller skriva på Facebook att idag bar jag för det och det. Men de flesta ber i något skede av sitt liv. Så
nu ska jag fråga av dig så här, att händer det att du någon ber? Ja, det har faktiskt, jag kom att tänka på när jag håller på att ta körkort här faktiskt för ungefär en månad sedan. Så det där, då märkte jag nog liksom när vi var där i Borgå och skulle börja köra. Så då tänkte jag nog liksom att det där, då liksom slog det nog mig att jag nog bad då. Att det där, sen han har liksom, ofta när det är något som man kanske är lite nervös för, man vet inte riktigt om man ska lyckas eller inte, så då kan det nog vara bra att ha liksom en tröstan där och kunna be. Att det tycker jag liksom just för sådana stora moment i livet. Så då tycker jag att det är bra att kunna be. Så är det. Och nu måste jag ju fråga, att lyckades du sen få ett körkort? Ja, jag lyckades faktiskt få det då, ja. Bra, så man kan ju säga att det var ett bönesvar då. Jag hade inte alls nu planerat säga det här, men jag kom på det nu när du berättade det här med körkortet. Så har jag ett tag för jättelänge sedan, så har jag det där kört på landsvägen. Jag jobbar i Hangö då, så jag kör liksom från hemifrån mina föräldrar i Borgå, så kör jag till Hangö. Och så där någonstans vi, och det var alltså sent en, jag tror till och med att det var en måndag kväll, om jag minns rätt, så fick min bil något fel och den helt enkelt stannade liksom mitt på landsvägen. Och det var på ett sånt ställe att liksom att där var inte något gatubelysningar och något sånt. Så det där, och det var liksom, det var inte ännu liksom kärnnyckatider då, så det är så länge sedan. Och det där, så bad jag faktiskt till Gud att liksom att nu behöver jag hjälp, att vad ska liksom, ja, att här är jag nu liksom mitt på en mörk landsväg och bilen har stannat, och jag visste att det inte liksom var, att bensinen var slut, utan det var något annat, den fick något fel. Då så tog det en liten stund, så, och jag satt ju på de här nödblinkarna, och så det där, så kom det sen några gubbar i en bil och det där, och de stannade, och det liksom visade sig sen att de var, det här liksom låter, men det är sant det här, att dels så var de liksom, hade sysslat mycket med bilar, och så var de också kristna. Så det slutas på det viset sen att de körde mig sen hem till Hangö, och så tog de så att de fixade bilen, och så fick den fixad sen några dagar senare. Så det var ett sånt här, helt klart ett bönesvar det. Så där som jag minns. Ja, men då tror jag att vi får önska en trevlig fortsättning på söndagen, och en trevlig morsdag, och njuta av värmen som småningom kommer. Yes, tack också för mig. Tack. Hej då.